Någon sa hallå. Det finns ju massor med fisk här. Vem som helst kan ju ha sagt hallå. Där! Var ska jag titta? Där! Hej, jag heter Doris. Var är dina föräldrar? Jag har tappat bort min familj. Vad såg du dem senast då? Det har jag glömt. Jag letade efter något och så... Okej, fatta vinken. En dejt. Var är de? Doris! Akta! Vår vän blir taget till. Vad är det där nere för ställe? Det är ett fisksjukhus. Ja! Jag är friskare än någonsin! Hörru du. Disney och Pixar presenterar. Jag heter Ingvar. Jag har tappat bort min familj. Nu blev det lite knepigare. Ja, då är du väl fast här då. Det där var inte roligt. Jag har tappat bort min familj. Stackare, det där är så sorgligt. Vår vän är där inne, ensam och vilsam. Åh, stackars liten. Jag tar upp den. Jag misstänker att de har något bra skäl att hyscha oss. Vadå, menar du typ någonting med stort öga, tentaklar och knipsar? Inget den vägen, ja. Synda för livet! Någonstans där ute finns min familj. Anfaller! Förlåt. Ingen fara, alla gör det ibland. Inget att skämmas för. Alla behöver vänner. Jag litar på Becka. Du litar på Becka? Becka äter en mupp. Ah. Och ett ord på vägen. Fortsätt simma. Betyder det här att vi måste säga farväl till Doris? Så hittar du snart dina föräldrar. Och när du gjort det, då är du... hemma. Disney Pixar hittar Doris. Ölejon, de kan anfalla när som helst. Det är lugnt, oroa er inte för... Gerard! Försvinn! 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 Vet vad som gäller! Bort! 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 Så ni har ingenting att oroa er för. Biopremiär 26 augusti.